kommit till Saigon. Men staden som utvecklas bland de snabbaste Asien. Det är 10 miljoner invånare. Det är mitt i stan, ska vara ett par dagar. Så det är bara att hänga med och se vad staden har bjuda. Mycket tjusiga byggnader. Fantastisk trafik fast klockan är 9 på kvällen. Här har ni Rex Hotel. Det berömda där journalisterna förskansade sig under Vietnamkriget. Som numera är renoverat och ett välbesökt ställe att komma till. Ta en drink på dagen. Här grillar man riktiga godsaker. Det är grillspett och det är korvar. Och det är jättekräfter. Jag har inte sett några ormar ännu i alla fall. Och här kommer då våra små räkor. Klockan närmar sig 10. Och trafikintensiteten har inte minskat för 5 öre. Du ser ju flera små bebisar. Och här inne finns ett litet reservat för sköldpaddor. Som bringar tur. Sägs det då, enligt vietnamesisk sägen. Ja, då har vi tagit oss till de ena mer spektakulära byggnaderna i Saigon. Det är nämligen postkontoret, huvudpostkontoret, som är byggt av Gustav Eiffel i slutet på 1800-talet. Följ med in här så ska ni få se hur det ser ut. Det är definitivt en av de vackraste kolonialbyggnaderna som den här staden har. Titta på detaljerna i golvet. Fantastiskt vackert. Och det här är alltså fortfarande då ett fungerande postkontor som har telefonservice. Man säljer naturligtvis både frimärken, vykort och också souvenirer. Mäktigaste av dem som heter Ho Chi Minh, och det är det som staden har fått sin namn av. Ja, då har vi tagit oss ett par mil utanför Saigon för att besöka de kända tunnlarna. Okay, you can say bye bye. Ungefär som en fet amerikan förmodligen. So far, so good. Just. Bye-bye. Wow. Come closer. Jag kommer mot slutet. Here. Let's go. Coming. Det här var jobbigt, värre än jag trodde. 30 ynka meter ner i en tunnel. Så här såg alltså djungeln ut under Vietnamkriget. Även om den förstördes helt och hållet av amerikanerna av napalm och på att de brände ner djungeln, så den växte upp igen. För att inte avslöja sig var man hade sina kök under jorden, så ledde man röken ut långt ifrån själva eldplatsen. Och då kunde det se ut så här. Och här ser vi en amerikansk tanker. Modell M41 som blev förstörd av en mina 1970 och har blivit kvar här sedan dess. Ja, det är nyårsafton. Det är en timme kvar till tolvslaget. Så här mycket människor har jag aldrig sett hela mitt liv. Thank you.
Och därmed så ska vi packa ihop imorgon bitti och åka vidare till Kambodja. Men vi önskar ett gott nytt år från Vietnam. Vi ses snart igen.